Den här veckan så har världens börser tagit ännu ett kliv neråt. Oron kring det krisande fastighetsbolaget Evergrande har förvisso sinat, men i dess ställe så har skarpt stigande räntor fått många investerare att trycka på säljknappen. Och det här kommer efter att den amerikanska centralbanken har flaggat för att man kommer dra ner på sina stödköp. Och det här har varit ett viktigt instrument för att hålla räntorna så låga. Det här beslutet var dock väldigt väntat. Och från så här låga nivåer så bör inte stigande räntor vara något problem för värderingen på börsen. Däremot så tenderar en så snabb rörelse på räntan att skapa volatilitet på aktiemarknaden så som varit fallet de senaste dagarna. Snarare så bör man se den senaste tidens nedgång som en reflektion av att börsen har gått in i en känsligare fas. Och det brukar också vara fallet när accelerationen i tillväxten toppar ur. Samtidigt så är det viktigt att komma ihåg att ekonomin fortfarande växer på en väldigt hög nivå, att hushållen fortfarande har ett väldigt stort sparande och att centralbankerna kommer att vara mycket mer stimulativa än vad de vanligtvis är så här sent i cykeln. Därmed så är det sällan en bra idé att göra för hastiga förändringar i sin portfölj när börserna faller. Utan veckor som denna så är det viktigt att komma ihåg sin långsiktighet. Behöver du inspiration så läs vidare på nextconomy.se för tips och strategier i ditt sparande.